Don't push me any farther to the edge, to the edge. Just come into the wildlands of my mind, of my mind. I never want to be in love again. Hej och välkomna till en ny Sandris vlogg. Och den här videon gör jag i samarbete med madlady.se. Så jag har en hel del godbitar att visa upp innan vi går in i vloggdagen. Men såklart så har jag en rabattkod. Sandra20 ger 20% rabatt på hela ordinarie sortimentet. Och det gäller till och med den 18 mars. Så ni har ingen tid att förlora. Först ut är klänningen jag har på mig. Perfekt student dress. Heter student? Den känns både söt, trendig, inte för sexig. För jag kände själv att jag ville inte liksom ha en sexig, tight klänning när jag skulle in till Gud i kyrkan och sådär. Så den här är enligt mig perfekt. Älskar de här dubbla volangerna, V-ringningen, rosett i midjan. Sån här är som ett transparent och prickigt tyg. Och volangärmar. Så varsågoda för det här tipset. Den här, alltså jag önskar att jag hade den här på studenten. Jag själv lånade min syrras gamla skolavslutningsklänning. Alltså det ångrar jag ju än idag. Studentklänningen är viktig för resten av livet, har jag insett. Som en liten bakelse. Och det tycker väl alla är gott. Sen har jag även jeansen jag har på mig. Och jag har upptäckt alltså förtjusningen av Cheap Monday jeans. Jag kommer ihåg att jag hade mina första Cheap Monday när jag var 14 år. Sen har jag inte haft det igen. Men nu inser jag, alltså de passar jämnt. Alltså även när jag tog på mig de här, jag bara, satan. Ni vet den här jeanskänslan som man lätt kan ha. Oj, ser man mina tissar nu igen. Nej, men ni vet den här känslan man lätt kan få när man provar jeans. Att helvete, vad går inte på? Så kände jag, men de går alltid på och de sitter alltid bra. Så det är det bästa tycker jag med Cheap Monday. Alltså färgen på de här är så perfekt enligt mig. De sitter som ett andra skinn. Och där nere är som avklippt och lite trådat. Och jag kom på igår att jag älskar glittriga skor till jeans. Sen är de ganska höga i midjan och helt fantastiska enligt mig. Så jag kan verkligen tipsa om Cheap Monday jeansen. Och ännu en anledning till att jag älskar Cheap Monday jeans är att de är billiga, plus att nu har ni även 20% rabatt. Win-win situation, eller? Det kanske inte passar in i just det där påståendet. Men jag vill bara säga det eftersom det känns som att de flesta märkes jeansen är ju dyra. Men Cheap Monday är ett ganska billigt märke, om ni inte visste det. Det heter ju för fan Cheap. Sen har jag fasiken det finaste prickiga plagget jag sett i vår. Det är alltså en klänning, väldigt sexigt urringad. Sån här som en liten söt krage här. Markerad midja, min favorit. Sen älskar jag att den är så här omlott. Och sen har den knappar i ärmarna. Så antingen man vill knäppa dem eller har den öppet. Och jag kom då och matchade den till ett par blåa jeans. Cute, trendy girl on the run. Alltså sen har vi mitt favoritplagg. Alltså inte bara från Mad Lady, utan från alla webbshoppar ever på hela året. Alltså det här är den snyggaste jeansjackan jag någonsin sett. Det var love at first fucking second. Alltså jag älskar allt med den. Så snyggt att bara köra en hel jeans outfit. Den är perfekt färg. Alltså skärpet i midjan som även det är i jeans. Alltså man kan inte önska sig något mer. Så på ena sidan är det ljus jeans och på andra är det mörk jeans. Och det kommer som i kapp här med det mörka jeanset. Alltså förstår ni, den här känns bara så jävla genomtänkt och statement plagg och liksom det är den snyggaste jeansjackan jag någonsin sett. Fy fan! Oj, nu svor jag. Men så känner jag för den här. Det här är min nya baby. Jag kommer att sova med den här. Jag ska ha den här i helgen. Ah, den är fantastisk! En mörkblå satindröm kallar jag den här. Och jag älskar såna här klänningar. Jag älskar längden på den. Och sånt här material känns alltid festligt. Men samtidigt känns det bekvämt. Det känns som att du kan gå och dricka drinkar i den här. Och det känns i princip som att du har nattlinne på det. Men du är skitsnygg. Sen har jag självklart adderat ett skärp till den här outfiten. Nu kanske det känns lite väl med ett diamantskärp här i mars. Jag känner mig som Carrie i Abu Dhabi. The taxi is here. Och så ska jag ut med Aiden. Och det här är också som ett sånt plagg som inte går ur tiden. En mörkblå satinklänning i en klassisk längd. Det kommer ju att funka år efter år. Och mitt tips är ju verkligen att sätta ett skärp i midjan. Kanske inte diamond då på sommartid. Men har ni ett Gucci-skärp, kör gärna med det. Eller har ni en billig kopia, så funkar det också.
Och den här finns i svart också. Ännu ett par Cheap Monday jeans. De här sitter som smäcken de också. Ser ni hur coolt det här är? De här är bara så coola, snygga. Ja, men sticker ut ur mängden liksom. Sen har du den här fina tishan som liksom passar till allt. Den är så här lent material, snyggt svart tryck, perfekt längd på t-shirtärmarna tycker jag. Casual Paris. Chic. Det var ett perfekt plagg att ha i gabben. Sen har jag sminkborstar från Morphe. Alltså på nyårs var det inte bara min outfit som gick sönder, utan även min favoritsminkborste. Och jag har sagt det förr, men det tåls att säga igen. Morphe, jag älskar Morphe för att det är verkligen ett bra märke, men till ett bra pris. Mina favoriter är deras ögonborstar. De har verkligen stora, fluffiga, bra borstar som gör det enkelt med ögonskuggan. Alltså det är liksom Nemas problem, alltså när man kommer med sån här stor, det gör allt jobb åt en. Man behöver inte tänka på det här med skarpa ögonskuggslinjer, utan det är som bara lugnt. Man känner sig trygg och säker. Som sagt, jag har sörjt nyårs sen dess att min ögonborste gick sönder. Det känns som jag minns den. Tät, len, wonderful. Så det är tips om ni är på jakt efter nya borstar men inte vill ta sms-lån. Sista grejen är en sån här organizer. Och det här är då tillfredsställelse i livet, tycker jag. En har typ såhär läppstiften utsprängda i en låda. Man har ingen koll på vad man har, vart man har det eller hur det fungerar. Men här får man allt. Och med det har jag fått in jättemånga olika, så olika storlekar och olika haranger. Olika typer. Jag fattar inte vad jag ska använda för ord. Jag hoppas ni förstår. Ja, ni får spana in. Alltså det är tips om ni gillar ordning och reda. Men då var det allt jag hade att visa. Sandra 20 är det alltså som gäller till och med den 18 mars. Happy shopping, happy life. Och då kör vi igång dagens vlogg. Yay! God morgon, gud ändå. Alltså är det tack vare vintern som sol... Alltså ögonen klarar här ingen sol. Alltså nu är det liksom jättemoln. Helt grå himmel, men det lyser igenom så där lite sol. Men det är liksom too much for my eyes to handle. Oh my god. Men jag tror också att jag har ett extremt känsligt öga. Det är så här, ni vet, lätt rinnigt och så klarar aldrig någon solljus, OSV och sve. Var säkert en vampyr i mitt förra liv. Idag är det i alla fall tisdag och jag har nagelsalonen nu. Så som vanligt så blir det extremt stressful situation. Vad fan är det med mig och naglarna? Det är liksom inprintat att det alltid blir stressigt när jag ska fixa naglarna. Jag ska alldeles strax gå till hairstyle och det är snöstorm. Jag är så less på snön. Så det är nästan så att jag vill grina direkt jag tänker på vintern. Jag är så less, alltså det tar bort all min livsglädje. Jag hatar vinter. Jag hatar vinter. Så tack, nu har jag fått ut lite aggression. Men nu har det gått en vecka på min bryntatuering, så nu har jag äntligen fått sminka ett fullt ansikte. Åh, så jäkla skönt, jag känner mig som mig själv igen. Förutom, jag fattar inte varför jag skulle ha envisats med att ha en rosa ögonskugga. Alltså det blir alltid så här när jag känner att nu ska jag ta det på lite wild and crazy. Sen ångrar jag allt liksom. Jag hatar rosa. Okej, men nu måste jag ruscha iväg. Det här är ju min nuvarande nagel, if you remember from last time. Nude med diamond. Och nu jag vet inte vad jag ska göra idag. Jag tror inte det blir något jättecrazy, utan kanske något, ja, men något vårigt, något pastelligt, kanske något rosa. Rosa, vad fan, jag hatar ju rosa. Vad händer med mig? Jag håller på att förvandlas till en annan människa. Okej, nu för sista gången. Let's go. I don't need your loving, I just steal your heart and cover myself. I don't need your loving. Är det här nya färger? Oj, nu är det mycket här. Vad har du för namn? Nu vill jag bara titta. Åh, shit, så snyggt. Den här hade jag tydligen funderat på. Det kanske inte känns så aktuell längre. Ja, men jag känner ju kanske något vårigt här nu. Mm. Kanske något pastelligt. Mm. Den här var som lite söt. Mm, den är lite fin. Den tror jag aldrig du har haft här. Nej, det har jag inte. Tonight we're running on the right track. I know we never gonna look back. Oh, I just wanna have a good time. Call me whatever. I'm up for anything like that. Oh no, we don't wanna do slow-mo. So tonight we just let go. To the beat in the street, every freak out singing like, party like. Where's the fun in doing what you're told? Like this and then it gets old.
Alright, hemma igen. Och den här gången provade jag på en stripe. Min hand ser död ut. Alltså på hemvägen skulle jag hämta ut paket. Och jag hade inga vantar när jag bar det här paketet. Det var en kartong. Så jag höll händerna framför mig. Alltså jag trodde jag skulle avlida. De är fan för frusna. Kolla på den här. Ja, men vi kan ju försöka hålla oss till naglarna. Det här som är rosa, nude, lila-aktig färg. Super cute. Och sen då silverglitter. Jajamensam, love them so much. So cute. Så nu är jag hemma. Alltså man blir som lurad när det börjar vara ljust på kvällarna. Klockan är typ 16:30. Så det känns ju som det är mycket mindre än vad det är. Men alltså min läppfinne. Ja, nu måste jag uppdatera er. Alltså jag vet inte vad jag ska göra längre. För alltså jag vaknade upp i söndags. Då var det värre än vad jag någonsin... Alltså det såg ut som en skräckfilm. Jag tror att jag måste vara till doktorn snart. Fattar ni? Jag har haft den här finnen sen i november tror jag. Alltså gissa om jag ångrar att jag försökte klämma den där pormasken. Jo, det kan jag då tala om för er. Jajamän! Kläm aldrig pormaskar, alltså det är det värsta man kan göra. Men det jag tänker är anledningen till att den aldrig läker. Jag tror att det är för att jag hånglar med hundarna. Fattar ni? De är ju först i sina rövar och slicka. Att det är mycket bakterier och bajspartiklar som jag sen har i mitt ansikte och i min mun. Det låter ju äckligt när man säger det så här, men det är ju fan sanningen. Nu har jag faktiskt sett på ett munsårsplåster. Jag tänkte att jag ska försöka skydda det på dagarna. Ja, men det ser ännu värre ut när jag har på plåstret. För nu ser det ut som att det är hud. Annars måste jag få till doktorn och nej, ingen mer doktor. Jag måste ju snart på snippdoktorn. De har skickat brev så här. Bara, hallå Sandrisen, du kommer ju aldrig förra gången. Så det liksom har kommit undan. De är efter mig fortfarande. Håll koll på allt jag gör och vart det än är. OSV, OSV. De är fan här utanför nu. Snippdoktorn står där. Åh nej. Och alltså, de hade sagt att vi skulle få takskottning här i måndags. Och då trodde jag bara, åh ja, äntligen kan vi se ut genom våra fönster. Det är ju så mycket snö på taket här, så vi har inte sett ut på hela vintern. Det är ganska jobbigt och påfrestande. Vi flyttade ju för fan från en lägenhet där nere för att det aldrig såg ut. Och nu är det same shit här uppe. Så här är det ju på i princip alla. Ni ser, det är en liten glipa där uppe. Men annars så ser man inte ut. Alltså jag måste stå på en stol för att kunna se ut genom de här fönstren. Det är för fan barnplågeri. Ja just det, jag är vuxen. Sen har jag råkat krossa den här lampan. Och det känns lite riskabelt att ha den uppe. Fatta om någon får det här på sin hjärna om man sitter här. Men hundarna är i alla fall hos Fanny nu. Så jag tänkte sätta igång med min bloppis. Alltså igår tvättade jag alla kläder jag ska sälja. Och fy fan vad jobbigt det var. För jag vill ju inte sälja någonting som kommer att lukta liksom förråd ni vet. Utan det ska vara nice and fresh. Det ingår i Sandrisens tvättservice. Ja, så när jag tvättade då inser vi att torkskåpet är ur funktion. För först ringde Isak. Han bara, det är fan inte torrt. Jag bara, okej, men här på en timme till då. Sen gick jag ner. Och då var det fortfarande torrt. Jag bara, okej, här på en timme till. Men sen kom jag ner en fjärde gång. Fattar ni, där har det varit torkskåpet i 4 timmar. Och då fick vi istället hänga det i torkrummet. Eller vad fan det heter. Så jag tvättade i princip från morgonen till klockan 10 på kvällen. Det var ju tur, ingen annan hade bokat. Yay! Nu måste jag stryka alla kläderna och sen fota dem. Alltså jag vet att det här är en never ending story, men I will do it, I will. Och just det, jag måste berätta om Fanny. För hon kom ju hem från Luleå i morse och det var då hon tog hundarna. Men när hon åkte dit, alltså i lördags, då chattade vi så här i familjegruppen som vi brukar göra ibland. Och då skrev hon bara, åh fan, nu kommer en stor kille och satte sig typ på mig. Han har en Adidas-dress och luktar pommes och pratar exakt som Ken Ring. Vi bara, typ så här, han sitter på Fanny. Och sen då, när hon kom fram, hon bara, det var ju fan Ken Ring! För han hade haft en spelning i Peter på fredag, så skulle han spela i Luleå på lördagen. Så det var ju han som hade åkt bussen och kollat på hans Instagram och bara, det var ju fan de kläderna han hade idag. Så det var så kul att hon bara, pratade som Ken Ring. Och så var det det. Ja, så det var bara en kul historia från Fanny sen. Och Ken Ring, deras romantiska vistelse. Men visst var det lite loll att Ken Ring måste åka Norrlandskustbussen. Jag trodde typ att han hade private jet. Men nu ser jag att jag har helt slut batte i kameran. Så jag ska ladda den och sätta igång med stryka. Jag lånar mamma strykjärn för jag har ju inget. Men det är bara att köra igång. Här blir inga barn gjorda, som man säger. I bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are.
Så där är jag. Lösögonfransarna försvann någonstans. Nu har jag i alla fall hållit på med den här bloppisen i 3 timmar. Nu ska jag tvätta bort sminket och sen sätta mig och svara på lite mail. Och sen försökte jag säga till Fanny, bara, kan inte du komma hit? Så tänkte jag att vi skulle spela Sims. Ha en Sims-lanarkväll. Men jag orkar inte gå till henne och hon orkar inte gå till mig. Fattar ni? Det är det här vintern gör med oss. Alltså även om vi bor... jag vet inte, jag är lite dålig på det där med meteruppskattning. Men vi bor ju inte långt ifrån varandra. Några kvarter skulle jag kunna säga. Typ. Oh, jag sover på kvarter också. Det kanske tar 5 minuter att gå. Men ingen orkar. Det är för jävligt. För alltså när jag köpte en ny dator, då kunde jag spela Sims. Alltså fattar ni? Alltså jag har aldrig haft en laptop man kan spela Sims på. Det känns så jävla fantastiskt. Men en negativ grej, det är ju att man blir starkt beroende. Alltså det är så starkt beroende framkallande just The Sims. Sen är ju jag en beroende människa, det vet jag ju. När jag började spela Sims, det var i lördags. För det här var den lugnaste helgen på rålänge ju. Sist hängde ni med mig i fredags när vi var på Pinchos. Men sen resten av helgen, jag har typ bara storstäda, spelat Sims. Men sen då på söndagen, direkt jag vaknade och tänkte, när kan jag spela Sims igen? Så då försökte jag så göra bort alla måsten, bara så jag kan se att spela Sims. Och sen köpte jag, nu blir det väldigt mycket Sims-snack här. Men jag köpte det nya The Sims djungeläventyr. Och det påminner så mycket om i 3:an om man kunde få utomlands. Jag bara, alltså där måste jag köpa. Så jag köpte djungeläventyr och åkte då utomlands med my new family. Men då dog min tjej Sim. Jag bara, den bästa Simmen dog precis. Det vart nog eldbin på mig. För man var tvungen typ att ha ganska hög logisk färdighet för att klara av bin. Åh, det här är så intressant. Ja, men i alla fall så dog min Sim. Det var det jag ville komma fram till. Och sen laggade, alltså jag vet inte om det var någon bugg i just det spelet. Men då kom ju liemannen. Och sen stod han bara där. Med en iPad. Liemannen hade en iPad. Sen dess har jag inte spelat med. För att jag var arg. Sandrisens läppfinne äter upp hennes liv och hennes självförtroende. Det som alltid har tänkt på. För alltså, jag varit inbjuden på ett event med Smashbox. Det kändes så jävla stort. Och Smashbox, alltså det är ett av mina favoritmärken skulle jag säga. Fattar ni hur stora de här är i världen? Och lilla jag fara på ett event med Smashbox i Danmark. Alltså, men det är liksom det är för stort. Jag blir för rädd, vet ni vad? Jag tänker ju alltid negativa tankar. Ja, det är inte bra. Men då tänkte jag, ska jag fara på ett event med Smashbox? Och så kanske det är så här, bilder liksom. Och jag känner mig bara, nej men alltså jag är ju en lantskalle från bondeöknen. Exakt. Exakt så känner jag mig på event. Sen tänkte jag, det blir ju ännu värre om jag far på ett event med läppfinne. Vilken makeup brand want to see themselves with Sandris? Pimple in the lip. Det går ju inte. Jag är ensam och uttråkad. Ska jag vara ärlig så vet jag inte vart Isak är. För jag tror att vi är ovänner. Det är väl lika bra att vara ärlig. Nu har han varit borta ganska många timmar. Och jag tror att det är allt där på grund av att jag var lite väl otrevlig i hemmet. Förlåt. Och sen var han ganska dum mot mig. Jag vet. Ska jag spela Sims själv som någon himla noob ass motherfucker? Gud, nu har jag babblat på i rålänge. Så jag ska tvätta mig av mig. Okej. Alltså jag har fan fått mindre rynkor i pannan. För jag såg det började verkligen krisa sig. Jag höll på att få en extrem rynka. Oj, jag skulle hela vattnet. Det rinner. Men har du varit där och rört? Lovar jag att du inte skulle det. Det kommer inte ha blodsmaken. Ja, men Isak, man ser, du vet hur en pormask ser ut. Och kolla vad den här i, det är en pormask. Som är typ helt stor. Fina naglar har varit. Ska vi bli vänner? Ja. Vad har du varit? Har du varit någon av dina kriminella kompisar? Du vet att jag blir arg då. Ja, det har jag. Har du? Ja. Vilken då? Ja. Du ska inte göra det där när jag kommer blod. Om man dricker klart. Ja, men Isak, det här är ju nog mer än en vanlig finne. Det här är för fan attackerat. Ja, men det är du som har gjort, skapat det sådär. Du kan ju inte trycka på det där. Då är du galen. Jag måste ju få ut pormasken, tror du inte? Nej. Ja, men den där är den bättre om den vila. Kolla här, Lindstjön. Ja, men den där måste man få vila. Men det är ju det den har gjort. Då kommer den bara blåsa upp igen. Nej, alla har filmproblem, inse det. Ta bort tallriken, han är bebom i 100 år. Sluta! Men just det jag skulle säga var att jag tror jag har fått mindre rynkor i pannan. Och jag tror det tack vare den här. Paula's Choice, 8% i AHA-gel, för det står att den ska smooth fine lines. Alltså mjuka ut om, och jag tror fan det är det som har hänt. Det börjar ju rynka sig lite här och var, och jag fyller 25 år, alltså det är min mardrömsålder. Jag är så fruktansvärt.
fruktansvärt mycket ångest. 25 år och vad fan har jag åstadkommit i livet? Ingenting! Jag måste börja en utbildning eller någonting. Men jag vet inte, vad vill jag jobba med? Det enda jag kommer på är shoe designer or dataproffs. Jag tänkte ändå det, jag bara, alltså det jag alltid varit intresserad av, det är ju data. Ni vet att jag har sagt att jag älskar när vi ska hjälpa mig med dataproblem och virus och sånt där. Jag älskar det. Det är så jävla intressant. Så här nu på min nya MacBook Pro. För det första är jag ju inte så bra på Mac. Utan genom barndomen har jag mer varit i Windows. Så ändå, Mac är en ganska ny värld för mig. Men ändå, tror ni inte Sandri sen gick in i terminalen, la till en magisk knapp i datorn? Jajamän, det gjorde jag all by myself. Så jag kan tillåta program från alla olika världar. För det är väldigt viktigt för mig. Ja, det är säkert därför jag alltid har virus, för jag tillåter allting att installera. Men tänk att gå datanördslinjen. Det kommer bara vara jobbiga karar där. Och fatta det om man kom in i, det är som det känns som en mansdominerad värld. Ska man sitta där med några fucking 60-talister? Som är så här: han kom ju hit nu, ung tjejen. Har du YouTube-kanal? Kan jag tänka er, Leif. Åh, fy fan. Åh, fy fan. Nej, jag vet inte vad. Djuruppfödare. Sälja 100 svart på Blocket. Ding! Så jag ska ha klart min huvudvårdsrutin och sen svara på mailen där så jag kan spela Sims. But I don't know that much about you. What things you like and what you don't. It's not that long since I met you for the first time. Hej och god morgon! Alltså, batteriet var helt slut igår när jag försökte säga godnatt. Men idag är det i alla fall onsdag. Och jag frågade igår, vad vill ni att jag ska spela in för en video? Och de flesta sa ju busringning. Men alltså, jag har ju total, alltså, sån ångest över att bara göra det. Men så jag har ju sagt, oj, nej. Oh. Men jag har ju lovat att när jag får 100k ska jag göra en ny busringning. Så jag kommer inte göra det just nu, för jag mår dåligt när jag tänker på tanken. Så jag tänkte då själv att jag ska göra en video där jag reconstructing, eller vad säger man, recreating min makeup som jag hade när jag var 40s. Och då tänker jag, alltså jag vet inte, jag tror att de flesta minns. Jag vet ändå att de flesta av mina följare är över 18 år. Och det tänker jag bara, det är så jävla skönt. Jag tror det är därför jag inte får så mycket hatkommentarer. Jag hade ju sagt det hade min självkänsla aldrig bara. Men jag tror att det är tack vare att det är som en äldre generation. Och det jag skulle säga var att då tänkte jag göra så här ett intro, ni vet. Vifta på händerna, 40s. Så här 40s-filmer som var väldigt inne förut. Det var typ det enda som fanns på YouTube förut. Eller det var typ det enda jag såg på YouTube när jag var liten. Åh, 40s-film, är jag med? Man ville ju typ vara med. Det var, visste man, då hade man typ status. Så nu sitter jag då och försöker hitta bilder på vad jag ska göra för makeup. Fantastiskt alternativ. Jag vet inte hur jag ska göra med ögonbrynen för att få dem så där snirkliga. Men sen ska ni visa vad jag även hittade. Det här är mitt i stan. Mitt i centrala Skellefteå. Här badar jag naken. Det här är fruktansvärt. Alltså jag ser ändå tillbaka på de här tiderna. Jag är så jävla glad för det första att jag har så mycket bilder från ungdomen. Alltså det är verkligen så himla kul. Och det blir så här glada tider när jag kollar tillbaka. Att jag var så här wild and crazy. Jag brydde mig inte om vad folk tyckte. Jag bara, ja, nu ska jag bada naken. Jag hade inte ens bada naken om det var en sjö mitt ute i skogen. Och det typ bara var ojse. Jag skulle inte göra det. Och här bara, fuck all, till mig, bada naken i stan, liksom, vem bryr sig? Jag vet nog att det här var som just innan, det här kanske var mitten på sommaren och kanske några veckor senare bara, som den där barnmorskan sa till mig att jag hade fetma och hur dåligt det var och bla bla. Och det har ju verkligen, alltså det förändrade mitt liv. Nu är det så här, hon tryckte verkligen ner självkänslan och fick mig in i ätstörningar och allting. Okej, jag kan inte skylla allt på henne, men det var just efter det som jag bara, nu ska jag börja banta. Annars tänk om jag hade varit den flitfläderande nakna kvinnan än idag. Nu har jag liksom inte varit utomlands på flera år, för att jag typ så här, tanken på att jag ska gå på en strand i bikini, alltså, det vill inte jag. Oj, nu blev det verkligen deep shit here on the morning. I alla fall, så det var en sån video tänkte jag spela in nu, så jag ska ju fortsätta. Oj, nej. Jag ska fortsätta hitta några bilder, men jag tror jag hittar vilken. Ja, men det känns, det ska bli kul att spela in. Nu är mina ägg klara. This makeup and the hair. Tror ni om det? Okej,
Alltså jag kan inte ens prata. Känns som att såret hela tiden försöker läkas ihop. Men varje gång jag pratar så slits det upp igen. Men nu har jag i alla fall skrivit till vårdcentralen. Och då började jag tänka så här. Alltså jag vill verkligen ångra allt. Jag vill ångra min journal. Kan man göra det? För jag tänker så att de som läser min journal, de kommer att tro att jag är ett komplett psykfall. För förra gången skrev jag ju till dem att jag hade ju sköldkörtelsjukdomen. Det var som att jag hade typ tagit från internet symptom, klistrat in. Det här har jag. Och jag tror att alltså, det kanske inte riktigt var så, tänker jag nu efterhand. Och sen kom det att stå typ att sök in på akuten PGA blodpropp. Så jag kontaktar dem varje gång för olika grejer. Och sen, vad är det ju ingenting? De kommer ju tro att jag är helt psycho. Och den här gången skrev jag typ att det börjar med problem ska klämma. Och så ska jag alltid lägga in parenteser typ såhär. Oj, jag ska aldrig göra om det. Jag har verkligen lärt mig en läxa. Och så skrev jag så hehe. Och sen skrev jag i slutet liksom. Måste jag komma in? Jag vill helst inte komma in på vårdcentralen. För jag hatar vårdcentralen. Jag blir helt knäpp direkt ändå med vårdcentralen. Och så nu i efterhand, då börjar man gå igenom bara, hur gick det där egentligen till? Och så ångrar man allt. Alltså nu är det verkligen värre än någonsin och det är så fruktansvärt ont. Jag hoppas de svarar. Jag skrev även, ni får inte ringa mig, ni måste mejla. För annars ringer de alltid. Och jag har telefonskräck, jag vill inte prata med någon fucking människa. Skulle jag haft en bakteriedödande salva, men det enda jag har är hemorrojdsalva. Undrar om det funkar. Jag provar. Okej, nu har jag spelat in den här videon, men jag vill inte avslöja hur jag ser ut, utan ni får helt enkelt kolla in den videon. Men jag kan ju säga så här att det ser inte vackert ut och jag måste gå och tvätta mig omedelbart. Ska vi gå ut då? Ah, hörde du mina tänder? Jag bet ihop så hårt. Jag vill gå ut. Nu har jag redigerat ganska mycket på videon jag spelar in. Men nu måste jag ta en paus för att rösta mina söner. Och det känns fruktansvärt jobbigt. För jag är så less på den här snön. Håller jag framöver här då, väderprognos. Snö varje dag, snö varje dag. De har förresten svara, vårdcentralen. De sa bara så här. Du har bokat tid. Kan ni svara på min fråga? Jag skrev att jag har vårdcentralsfobi. Och jag ville att de ska ge mig ett svar och säga så här. Det här kan du köpa på apoteket. Men då kanske jag skulle ha ringt någon annan. Men vem ska man ringa då? Vårdguiden. Okej, okay. Ja, men nu måste vi gå med hundarna. Det är bara att bita ihop. Vi går med storskärten. Ja, det är så stor svans. Den har växt bra på den där lilla karn. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you. Ask you all my questions. Get to know you better. How can you be trusted? Will you take me for granted? Vars får min kräm, Isak? Ja, för jag skickade ju Isak på bolaget, höll jag på att säga. Gud, jag är så van att tänka på Systembolaget. Men jag menade apoteket. Typ samma sak. Och då fick jag köpa en sån läkande kräm. Så det är det jag har på där nu. Jag har hållit på med den där videon nu i... Alltså, jag tänkte bara, det här kommer att gå så snabbt att redigera. Men det gör ju aldrig det. Nu är liksom klockan 9 på kvällen. Och jag känner att min hjärna är överhettad. Jag har ont i ögonen. Men jag har ett paket som kommer idag som jag tänkte att jag kan öppna för att piffa upp den här dagen lite grann. Okej, det är inget skitkul jag har beställt. Tror jag. Det är från Gina i alla fall. Jag har ju ett par jeans därifrån som jag sagt att jag gillar verkligen. Förutom att det står perfect jeans på bakfickan. Jag ville ha dem i svartgrå. Okej, och nu har jag tejp byxor. Men så här ser de ut. Och det är okej. Så här såg de inte riktigt ut. När jag såg dem sist. Trendigt med hål på knän. Det kanske blir snyggare när man tar på sig dem, tror jag. Det ser konstigt ut när det inte är någon där i. Ska du eller jag? Åh nej, det här ångrar jag typ. Hur kunde jag köpa en blus? Det är inte så inne. Alltså nej, den här ångrar jag. Det här ser ut som en himla prestat rally. Sen köpte jag en röd jeansjacka. Ja, kanske. Man vill ju ha the right red color. Den var snygg. Var den? Ja. Var den lite väl? Var det crazy? Jo, eller typ. Nej, men det var... Kanske ska ha helgen? Ja, va? Det tycker jag. Lät verkligen glad när du sa det. Alltså, du är en himla retjävel. En tröja som är väl mer som en mys. Den såg cool ut. Gjorde den? Så här ser den ut. Den är jättemjuk och så är det ränder här på sidorna. Röd, svart, vit. In your dreams. Stod det? Mm. Nej. Den är för stor. Nej, men den passar kring jul också.
Vad fan säger du? Axelvaddarna är sån här nere. Det är för fan inga axelvaddar. Nu tänker jag gå raka vägen till sängen. För jag är obotligt trött känner jag just nu. Kan man vara sån här sötbevis? Kan du bära mig till sängen? Jag är råttrött. Ja, absolut. Här kommer ett lastat gevär med sandits. Oh shit, nu har jag ringt Kry. Hallå? Hej, jag hade ju klämt mig på en pormask och sen efter det så var det att det blev ett sår. Har du gul skorpa på såret? Det har varit en gul skorpa ibland. Sen köpte jag någon kräm. Som... Vad var det för kräm? Den var silvrig med röd. Kom du ihåg vad den hette? Nej, men jag kan hämta den. Så där ja, nu har jag pratat med älsklingarna på Kry. För jag känner så, varje gång jag har pratat med dem, då känner jag mig som lugn. För jag kände så här, inte fan kan jag vänta en vecka för att åka på vårdcentralen. Jag hade ju typ glömt bort Kry. För det var mamma, hon bara, ring Kry. Jag bara, alltså det är den bästa idén jag har hört. 5 minuter fick jag vänta istället för en motherfucking vecka. Så nu har jag fått en penicillinkräm och då kanske vi äntligen kan slappna av och slippa höra mig tjata om min läppfinne. Det var mest det att vi har planerat att vi ska partaja i helgen. Och då tänkte jag att ska jag ännu en fest ha den här fucking finnen? Alltså då vet jag inte vad jag gör. Ja, så nu är det bara att hålla tummarna att den hinner läka till helgen. Så mer om det i nästa video. Jag längtar i alla fall så mycket till helgen. Alltså jag har verkligen polar abstinens nu igen som jag brukar ha. Men nu ska jag verkligen sova. Nu blev det en mycket senare kväll än vad jag hade planerat. Men nu har jag i alla fall fått hjälp med mina problem och måste på apoteket då imorgon. Det räcker jag vakna typ. Men nu måste jag sova. Jag ska upp tidigt. Jag har så mycket att göra. Jag är stressad inför helgen. Så vi hörs. Godnatt. You know we should work it out. You know we should work it out. Before I'm too invested, I should probably ask you all my questions. Get to know you better.